Den här veckan ska vi arbeta med en argumentationsövning. Först ska ni få fundera kring vilken känd svensk ni skulle vilja se på 20-lappen. Jag vill att ni verkligen funderar kring det här. Min önskan har gått i uppfyllelse nu. För jag har alltid velat se Astrid Lindgren på 20-lappen. För att hon är min favorit barnboksförfattare. Hon har skrivit fantastiska sagor. Jag älskar till exempel Ronja Rövardotter, Mio med Mio. Madicken var min favorit när jag var liten. Och den busiga Pippi Långstrump. Och tänk om vi skulle vara utan Karlsson på taket som flyger in och ställer till bus. Nu vill jag att du funderar på vilken känd svensk du skulle vilja se på 20-lappen. Först berätta och förklara för dina kompisar. Och sen skriva ner i din svenska bok och motivera varför. Lycka till!